Öppna kanalen är ett öppet medium. Öppna medier kan vara alla slags mediala forum, till exempel tv, radio, tidningar, bloggar eller en affisch på busshållsplatsen. I Sverige finns en mängd lokala icke-kommersiella tv-stationer, i folkmun kallade öppna kanaler, där vem som helst är välkommen att sända sina egna program. Där skiljer sig öppna kanalen från public service och kommersiell tv. Dessa är oftast enkelriktade, där producenten bestämmer vad tittaren ska se. På öppna kanalen är det istället upp till tittaren själv att ta tag i innehållet och producera egna program på sina egna villkor. Välkommen till Öppna kanalen. Hej, jag heter Susanne och jag jobbar på Öppna kanalen i Västerås. Öppna kanaler, det finns det runt om i hela Sverige, en sån där 15-20 stycken. Och tillsammans så når vi ut till en 2 miljoner tittare. Verksamheterna bedrivs ideellt. En del kommuner är vänliga nog att bidra med ett verksamhetsbidrag som det är här i Västerås. Men för att hålla samman alla de här kanalerna då, så finns det ett riksförbund och det kallas för RÖK. Lite konstig benämning, men Riksförbundet för öppna kanaler. Och nu ska vi få träffa Mattias Persson som är ordförande i RÖK och så får han berätta lite mer om den verksamheten. Hej, jag heter Mattias Persson och jag är ordförande i Riksförbundet Öppna kanaler i Sverige. Vi är ett förbund som jobbar med mediefrågor och framförallt då föreningsmedier och icke-kommersiella medier. Våra medlemmar består främst av olika lokala tv-stationer som sänder lokalt i kabelnäten runt om i Sverige. Men vi har också ambitionen att gå in i det digitala marknätet och en av våra stora visioner är att i framtiden så ska det finnas en stor svensk öppen kanal där alla föreningar, folkrörelser och svenska medborgare ska kunna berätta sin egen historia. Icke-kommersiella medier är väldigt viktigt för en demokrati. Många minoritetsgrupper som finns i Sverige syns inte i vanliga medier idag. Och det vill vi ändra på och det är därför vi vill ha öppna kanaler. Det hör till ovanligheten att vi här på Öppna kanalen producerar våra egna program. För faktum är att det är ni som ska göra era egna program. Och för att göra tv då på en öppen kanal så behöver man vara medlem där. Ni behöver ha en förening eller en organisation som finns lokalt förankrat på orten där ni bor. Och som står också bakom er. Ni behöver ha en bra tv-idé. Någonting som håller så att det inte bara rinner ut i sanden. Sen så kan ni gå in på internet på www.opnakanalen.se och så hittar ni kontaktuppgifter till de olika lokala stationerna där. Om det är så att ni inte har tillgång till internet, ja då kan du ta kontakt med din lokala tv-station via telefon och så ber ni att få en medlemsansökan där. Beskriv lite vad ni är för förening, vad ni vill göra för slags program. Och sen så kan ni berätta för hela världen vad det är ni brinner för. Eller ja, i alla fall för den lokala tv-stationen och den plats som ni befinner er på. Där är vi på linjen! Ja, nu finns det väl ingenting som kan hindra er från att göra tv. Och kommer ni ner hit till kanalen, ja då har vi ganska proffsig utrustning som ni kan förhyra. Vi har möjlighet att ni kan hyra ljus, ljud, mikrofoner och myggor. Och så finns det faktiskt en redigering som vi har tillgång till. Naturligtvis så utbildar vi er hur man gör med alla grejerna så ni inte bara står där handfallna. Men en sak ska ni veta och det är att det måste bli tv utav det. Ni kan inte bara hyra grejerna för att filma brorsans bröllop eller någonting. Så kom hit och gör tv. Ja, nu är den här korta lilla informationsfilmen snart slut. Och den är faktiskt producerad av en av de medlemsorganisationer som vi har här i Västerås, Öppna kanalen. Se nu till att börja göra tv.
Det behövs flera olika aktörer som gör TV och ser till att öppna medierna är verkligen öppna. Ni har möjlighet att berätta vad ni brinner för. Det är en demokratisk rättighet. Ta vara på den. Och nu tackar vi så mycket för oss. Vi säger god natt, god morgon, god middag och allt vad det kan vara när ni tittar på det här inslaget. Ha det så gott. Hej då!